Jakt idag. Det är jag och Buster och sen har vi en som heter Stefan med sin dreve. Och sen har vi fem passkyttar. Så vi ska se om inte vi kan få tag i något rådjur. Här är runt nollan idag, så att det kanske är sista gången man jagar rådjur. Man vet ju inte. Så vi får se om vi får något upptag här. Men det ska nog gå. Ja. Då fick Buster upptag nu. Så han gnisslar igång här på någonting. Får vi bara tro att det är rådjur, men det är nog. Han brukar bara driva rådjur. Ja, det är fart. Det var nog för Buster det, va? Ja, Stefans hund passerade mig precis här med en, såg ut som en killing, men jag fick inte riktigt läge på den. Ja, vi får se, den snolar runt här i planteringen.
märker jag dem. Ja, det är bra. Jag låter han inte flänga i ett för jävligt bara. Härligt. Mycket rådjur på benen. En passfrukt sköt, ett rådjur för Buster. Och så kom ju det förbi mig här, för Stefan Sundman. Ja. Hade inte riktigt läge på den. Synd. Ja, vi får se. Det svänger nog runt här. Ja, det gick bra. Det var nummer 2 idag för Buster. Ja, det är bra Buster. Ja, det var en jättefin. Det var jättefin. Ja, det var jättefin den lilla sillingen. Ja, det var jättefin. Ja, bra. Ja, det var en lagom halv. Typ 6-7 meter. Ja, nej, du har inte så dåligt. Ja, du är jätteduktig. Ja, du är jätteduktig. Ja, du är jätteduktig. Ja, du är jätteduktig. Nej, inte så. Ja. Bra. Ja. Förbannat helg idag. Ja. Räcker det nu idag Buster? Du börjar ju bli lite gammal så vi får ta, spara lite på konditionen. Nej, bit inte så. Bit inte så. Är det bra? Ja, vi får höra med de andra. Ja. Ja. Det som hände där innan det var ju det att Buster kom ju tillbaka till mig där. Efter en passkurs hade skötit det ojut. Jag släppte ju på nytt och så tog han ju upp igen då och så sköt jag ju det, den killingen där. För då får vi se nu eventuellt Stefans hund på väg tillbaka in i såten. Se om vi kan passa för den då. Då får Buster vila. Är det får inte denna som hunden kommer förbi. Grattis. Nej, nej. Inte filmat. Ja, grattis. Ja, det är till. Men nej, men han undrar här med hur det var med killen. Nej, det var inte den hunden kom förbi mig med. Han är inte så noga, Buster. Han växlar igen. Han har väl växlat i planteringen kanske. Ja, det kan han ha. Det var ett stort ensamt hondjur som kom full fart ner för slänten. Det var bra han tog killing. Ja. Men det har du buktat ju tillbaka så mot dig där och så tänkte jag var lite så där trång bukt så tänkte jag fan jag satt. Nej, det kanske var fullt för så det blir lite. Alltså han ja. Gått där innan så att jo, här har jag varit lite roj på benen. Om man säger jo, det är många som det här först det ligger väl länge i med ja. Backen mig. Men vad var det du sköt? Bockkilling. Ja, perfekt. Nej, nu ska jag dricka kaffe. Jag har fan inte fått gjort det idag.
Ja, det var ju för jävla bra. Men det är bra när jag får tag i kyllingen, för där drar ju inte iväg. Nej, det är bra. Det är bra drev. Bra buktning. Ja, jag hämtar dig. Ja. Ja. Det blir bra. Ha det gött.